Uppgift nummer 15. Finns det någon lösning till ekvationen x upphöjt till 2 plus 16 är lika med 0? Kan vi lösa den? Och sen bestämmer vi sen. Så har vi x upphöjt till 2. Här drar vi 16, subtraherar vi 16, lika med 0, subtraherar vi 16. Båda det ska det vara. Så den här blir 0. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med negativ 16. Tar vi roten ur av båda, tar vi roten ur av båda. Då har vi x är lika med positiv negativ. Negativ har vi ingen. Vi kan inte svara, men har vi negativ 1 är lika med i upphöjt till 2 har ni lärt er. Så om jag sätter in här nu, har jag i upphöjt till 2 negativ 1 multiplicerar med 16, likadant så. Sen plus minus roten ur i upphöjt till 2 multiplicerar med 16. Så har vi plus minus 16 är 4 och sen i upphöjt till 2 är i. Jo, det finns lösning. Men frågan är, vilken lösning är det? Det är bara komplexa tallösning. Ingen reella lösning. Så var noga vad de frågar här. Finns det någon reella lösning? Om de har skrivit reella lösning där, och då är svaret nej. Men just nu de vill veta om det finns någon lösning. Svaret är ja, och det är komplexa tal, inte reella.